Så, och Kasper, ställ dig här bort, Vi måste run boosta. De är med. Nu. Nej, kom igen. Jag ser dem. Oh my god! Theo, lugna ner dig. Vi öppnar lådor här och jag får nej. Theo, kom in i mitt rum för fan. 508. Kniv! Nej! Nej. Sista lådan! Uge. Åh! Jag fuskar på spelet. 1, 2, 3, tjena. Fuck your summer, limba. Jag fick den! Såg du? Nej! Jag fick den! Nej! Jag hittar info. Jag söker överallt. Sätt dig. Han tar mig. Jag är toppen. Jag flashar han. Vad är det för slö? Nej! Han tog en NV5. Kan vi bara diskutera? Han tog en NV5. Bara sådär. Jag är kort. Ingen window död. Dog djungel. Nej, jag vet inte fan. Han har AK där. En dog där. Nej, jag chokade den. Bra. Gå B. Vänta, jag har den. Ja, det är Ace nu. Det är Ace! Det var så länge sen Ace, men nu aceade vi och det känns så jävla bra. Ace! Ett till, sätt. Jag plattar med det. Alltså, ingen såg det då, hoppas jag, men han är 70 minus. Jo. Smäll den. Nej, jag dör i elden. Du fick han. Ja. Nu igen. Vi är mot en brötta. Åh! Julian! Oh my god! Dör inte han blå, dör inte han blå. Gå på knivet så fort. Vänta, var det jämstått? Theo, du är på B och här är jag vet inte var du är där. Ja, men det var i Kings här alltså. Ja, okej, om de var Kings så kan jag fan vara bra. En dog, toa. Dog där också. Sista långa, jag har den. Han är låg. Nej, jag fucking chokar. Fan! Theo, ta det här! Hey, give me the run versus one citation. Can I take the run? Oh my god, it chokes like a fucking... Hare! Picks up the AWP. He's scooping in to the A site. He picking up the AK. He doesn't have a fucking Kevlar shit. Egger! Mr. Shot, what a fucking noob! Det som händer, vi är Kasper Lundgren, 50 kronor Swish, som skriver god jul. Våltar du in och skrev någonting här om dagen på streamen? Eller är jag helt ute och cyklar nu? Det är väl inte. Vi har Olio, 0819 som glider in i en subscribe. Welcome to the stream, my man. Thank you for the sub. Dubbel. Kniv! Gamma doppler! Det har jag skämtat! Som några av er kanske vet om så är jag ambassadör för The Cheesy World Championship, vilket är världens första e-sportturnering inom Cheesy strategi. Och hela den här turneringen arrangeras av VioLife, vilket är ett veganskt alternativ för ost. Tanken med alltihopa är att man ska make the cheesy move både in-game och IRL genom att testa lite veganska måltider och göra lite veganska alternativ under Veganuary, som är nu den här månaden, januari. Några av er kanske undrar, vad är ett cheesy move in-game då, Samuel? Hur fungerar det? Jo, det kan till exempel vara när du spelar på en CSGO-karta, eller du kör en vanlig match, du boostar dig och dina polare, kanske över en smoke så du ser över hela kartan eller halva kartan, vad vet jag. Och med hjälp av den boosten så kanske ni vinner rundan, ni kanske till och med vinner gamet. Där har du ett cheesy move. Och så här såg det ut när jag gjorde ett cheesy move tillsammans med mina polare på Overpass när vi såg över hela B-sajten. Riktigt nice. Nej, kom igen. Jag ser dem.
Så det gäller att vara kreativ, kanske hitta lite kryphål som alla inte vet om. Och med hjälp av det kanske vi vinner rundan eller till och med hela matchen. Och vad är då Cheesy Move IRL? Jo, det är att testa lite vegans under den här månaden. Veganor som man även kallar det. Jag till exempel gjorde en toastmacka med hjälp av Violife som ja, då gör veganska alternativ för ost. Och hur den mackan smakade och hur den såg ut och så vidare. Ja, det får ni se här. All right, tänk att vi ska göra en toastmacka här. Eller två tror jag till och med, för jag är ganska hungrig. Så vi har tre olika ostar som ni kan se. Vi har den sliceade osten som ser ut så här. Så jag tänker att den ska vi självklart använda. Det blir den väldigt bra. Sen har vi en blockost också som man kan göra så här fyrkanter med och så vidare. Den kommer vi nog inte använda till det här. Jag tror inte det passar så bra till en toast. Men jag testar den riktigt god också. Vi har en Greek white också. Den här är riktigt god. Jag tänker att jag kommer lägga på den uppe på mackan sen när det är klart. Så jag tänker att vi använder de här två helt enkelt. Så vi kör en där, vi kör en där. Två ostar, det är det jag kommer köra på mackan idag. Jättebra, jag är sugen på det faktiskt, jag ska inte ljuga. Ena mackan där och nu kommer faktiskt på att vi skulle ju ha en till här. Så vi kör samma där. Så där då, vi lägger på båda mackorna där, grymt. Stänger igen locket, smack. Ah men titta, då har vi dem. Så vi tar en sån här rackan. Ta den här rackan, smäller upp den här. Vi öppnar upp lite så här då. Åh, jäklar vad nice det blev. Varmt. Nu är jäkligt gott. Nu ska vi testa med den här på också. Det här är riktigt nice. Mm, nej. Riktigt gott. Glöm inte att signa upp er för 2v2 turneringen nu. Länk finns högst uppe i beskrivningen. Ni kommer möta mig i finalen om ni lyckas ta er hela vägen dit. Det vet inte jag. Kanske. Vi får se vad som händer. Det är helt gratis att vara med och det är en fet prispott. Både till första vinnaren och den andra. Så, vad gör ni? Vad väntar ni på? Signa upp er. Länk högst uppe i beskrivningen. Jag är ingen mindre än that Otto! Alltså, kom in i arenan. Reglerna är jävligt simpla. En minut, en fucking minut. Inte mer, inte mindre, okej? Okay? Målet är att få ut den andra härifrån, okej? Okay? Är det uppfattat? Ja! Ja! Ding, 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 ding! Över, över! Backa! Backa, backa. Var sina hörn? Första ronden, vad har du att säga? Nej. Vad fan tror du att han är? Va? Vad fan tror du den här hunden att han är? Kommer du ta nästa runda? Man, det kommer vara kaos, man! Watch me! Det är över! Det är över! Det är över! Det är över! Du har fått en runda här. Vad tror du? Ja, nej, men jag hade lallat med. Har du något som måste sätta klick för det? Grabben har ingen kard alltså. Det är det. Han har ingen kard, han har bara en kagge. Man, jag kommer att slänga han. The fucking devil! Så vi har en vinnare. Thomas Strålager! Heavyweight Championship of Knocko the World. Tack så mycket. Ni kan ju kommunicera i alla fall. Ja, jo. Ni måste ju berätta lite. Vad är det ni säger? Uteramp, uteramp, uteramp. Nej, men boys, vi måste vinna nu. Går det sajt? Gås, gås, gås. Nej, han är gåsen. En kort rock. Nej, två bit. Och de menar den traditionella måltiden. Och inget annat. Hey. Men det är dumt, den här grabben lös ju. Han heter Samuel. Hinner jag gå långa? Det gör jag va? Nej. Oj. Hinner jag?
Jag tog precis en MB4. Det är fucking god. Och Lindberg är med 0,5 dollar som skriver kär. Du behöver inte croucha. Nej, stå upp, stå upp. Bra, och sen Korre hoppar på där, spring och hoppa på och kolla in mot väggen. Ja, men, jättebra, stå bara så och kolla in mot väggen. Jättebra, jättebra grabbar. Ska jag säga att jag fick en på B? Men gör ni? Ja. Du, jag vet inte, Sanne skrattar så jävla mycket. Ja, någon bara garvar, någon annan han bara... Han är lilla. Samuel! Är jag sned? Samuel, jag blir... Nej! Nej! Bomb ligger mitt. Han är här vid mig. Oh my god! Sundling i en NVM-station här på Dassault kan ta runda, det är vi alla undrar. Sundling står med sin M4, han har faktiskt 100 HP. Den andra killen som han möter har faktiskt en ABP. Det är en väldigt intens runda. Det står 13-12 till oss och vi måste faktiskt ha den här rundan för att vi ska kunna köpa helt enkelt. Smyger upp på sajten, den börjar steppa. Han märker att han är lång, han märker att han är där. Och han har en ABP och det här är en GG-runda. Sundling kommer aldrig någonsin kunna ta det här om inte han träffar han i huvudet direkt. Sundling pikar. Och Sundling fick den! Sundling tar rundan! Sundling tar fucking rundan! Det finns bara en låt som är gjord för det här. Och det är fuck det sista. Jag måste ta mer än 35 reps. 3, 2, 1, kör! Jag bror, vet du vilken fucking träningsverk jag har i chesten? Okej. Nu kör vi. Vadå 20 stycken? Han löste in 10 armhävningar. Nej, oh my god. Han löste in 2 gånger. Nej, tjuv, mannen, nej, boys. Jag har världens jävla träningsvärk i chesten från igår. Nej, 20 till. Vad gör ni med mitt liv? Nej, är det 20 kvar? Är det 20 kvar? 20, vi löser 20. Nu löser vi 20.
Det räcker. 10 till och gör ett 100. Okej. Okay. Vi löser det. Vi löser in 100 stycken armhävningar. 100 stycken armhävningar. Jag körde bröst igår i, alltså nästan 2 timmar. Ni fattar inte min träningsverk idag. Åh fy fan. Det händer, det fucking händer. Ut med den jävla gran. Granjäveln flyger ut. Åh jävla 50 till, 50 till.